Hej och välkommen till Trafikverkets leverantörsdag 2024. Vi vänder oss till dig som är leverantör till Trafikverket eller till dig som kanske funderar på att bli leverantör till Trafikverket. Under sändningen kommer Andreas och jag samtala med våra gäster kring en hel del olika ämnen. Det är sund marknad, det är kostnad och prognos, det är även samarbete och relationer. Under sändningen kommer vi också ha möjlighet att öppna upp för mentifrågor, så vi har två stycken mentifrågor under passet. Jag tror att ni ser Menti-koden redan i bild nu, så gå gärna in redan nu och börja kika på frågorna. Vi kommer också spela in den här sändningen, så har ni någon kollega som inte har möjlighet att närvara idag så kommer vi publicera sändningen på hemsidan inom kort. Men Andreas, vi nöjer oss inte bara med att träffas online utan vi kommer även att träffas fysiskt. Precis, detta är den nationella leverantörsdagen och då gör vi det på det här sättet att vi sänder digitalt. Men vi kommer också ha fysiska träffar ute i våra regioner på de olika regionala leverantörsdagarna som kommer ske runt om. Och då kommer vi presentera lite mer handgripligen de projekt och de upphandlingar som vi har tänkt genomföra här nu under ett år framåt ungefär. Så passa på, jag bara trycker extra hårt på det, för det är någon gång vi har riktigt stora öron och lyssnar på er leverantörer, det är vid de här träffarna. Så passa på och kom dit, påverka oss och få oss att komma fram till bättre affärer för att vi ska få bättre affärer helt enkelt tillsammans. Så anmäl er. Det kommer komma en anmälan i utvärdering från det här mötet, så att då får ni en länk in direkt så ni kan anmäla er. Och vi påminner om de här datumen i slutet av sändningen också. Jag tänkte vi skulle hälsa vår första gäst välkommen. Hallå Daniel. Ja, men hallå. Kul att se dig. Jo, idag vänder vi oss till leverantörsmarknaden. Och leverantörsmarknaden står ju för över 70% av Trafikverkets omsättning. Så att vara leverantörens första val är helt avgörande för vår egen förmåga. Och om vi är en prioriterad kund då har vi också tillgång till marknaden och de bästa leverantörerna. Och jag tänkte att innan vi går in på frågan som jag har till dig så tänkte jag vi skulle kika på en film som handlar om just leverantörens första val. Vi har ett mål inom Trafikverket att bli leverantörens första val. Det betyder att vi ska vara attraktiva för de attraktiva. Vi vill jobba med leverantörer som levererar en god kvalitet till rätt pris och till rätt kostnad. Därför har vi inom Trafikverket sagt, vad kan vi förbättra oss inom? Och då såg vi ett antal områden och vi brukar säga att ja, vi har städat framför vår dörr. Och då har vi en fyrklöver och vi kommer jobba med att bygga relationer, utveckla våra affärsformer, sänka konfliktnivån och vara snabbare på beslutsfattande. Trafikverkets mål att bli leverantörens första val är väldigt bra. Det är väldigt insiktsfullt att man lyssnar till marknadens aktörer. För vårt fall så är det ju entreprenörernas syn på hur Trafikverket bör agera för att få ut mesta möjliga valuta för pengarna. Vi jobbar idag väldigt nära Trafikverket och har gjort så över en lång tid tillbaka. Idag försöker vi hitta nya samarbetsformer. Vi sitter i en liten tajt grupp nu tillsammans för att designa för hur vi ska jobba, hur vi ska organisera utvecklingen tillsammans med Trafikverket. Trafikverkets initiativ att bli leverantörens första val applåderar vi naturligtvis. Det tycker vi är väldigt, väldigt positivt. Det har varit en resa där vi faktiskt har haft stora utmaningar i vårt samarbete. Och att man nu har den ambitionen och uttrycker den viljan ser vi som något väldigt positivt. Där hörde ni både från Trafikverket och från branschen vad det innebär att vara leverantörens första val. Och jag tänker, Daniel, vad har hänt sen senast när vi spelade in den här filmen när det gäller leverantörens första val? Nej, men det händer ju så mycket hela tiden. Och samtidigt så måste jag också poängtera att det här är verkligen ingen quick fix, utan vi gör ju saker hela tiden. Det är minst ett maratonlopp. Men ska jag nämna några saker som har hänt under året så skulle jag vilja highlighta att vi gör mer och mer marknadsdialoger. Och när jag säger marknadsdialoger så är det alltså före vi går ut med förfrågningsunderlag. Och då får vi chans att fånga upp idéer, fånga upp bra lösningar och så arbetar vi in det sen. Vi har också, något som jag tror stenhårt på, vi har också etablerat en så kallad etableringsfas i våra kontrakt. Och det är ju otroligt viktigt, därför att då sätter vi oss tillsammans med konsulter och entreprenörer och så sätter vi oss och funderar på hur ska vi hantera gemensamma risker, hur är den gemensamma målsättningen och så vidare. Och så vill jag också highlighta en tredje fråga som handlar om att vi utvecklar hela tiden våra affärsformer. Och det kan handla om de här stora dragen, alliansmodell, men det kan också handla om hur vi paketerar. Hur ser marknaden ut i en region exempelvis? Hur kan marknaden ta emot ett affärsidé som vi har?
Jättebra inspel, Daniel. Och jag tänker att det här är sånt som vi kommer att diskutera vidare under sändningen med våra andra gäster. Så nu har ni satt tonen för vad resten av dagen kommer att innehålla. Så tack så mycket, Daniel, för det här. Jag tänker att vi ska gå vidare till nästa ämne som handlar om världen och vi. Det här händer på Trafikverket. Nu har vi förflyttat oss till soffan och vi har, och Daniel har fått sällskap av två nya gäster. Välkomna Ulrika och välkomna Annika. Tackar. Innan vi börjar peppra er med frågor, för det tänkte vi göra, så tänkte vi faktiskt prata om vad vi gör i vår verksamhet. För det är faktiskt så att tillsammans med er, våra leverantörer, så gör vi mycket i vår infrastruktur. Men det viktiga är faktiskt att ha reda på vad det vi gör verkligen möjliggör. Och det tänkte vi skulle visa lite bilder på här. För en helt vanlig dag så är det nästan 4 miljoner resenärer som reser på våra vägar. 1,3 miljoner ton gods också på längs med våra vägar. Och tittar vi på vår tågsituation så nästan 500 000 reser varje dag med våra tåg. Och ytterligare 200 000 ton gods transporteras också på vår järnväg. Och inte bara det, det är mycket siffror här nu, men det är inte bara det. En helt vanlig dag så 1,2 miljoner människor tar vår kollektivtrafik till och från arbete och andra mål man har. Och så har vi faktiskt 900 000 väldigt huttiga personer som väljer att ta cykeln till och från arbete, skola, fritidsutsättning. Och något vi är extra stolta över också som vi är lite unika för, det är ju faktiskt att vi har ett färjerederi. Och de har 69 färjor som dagligen tar över 60 000 personer till och från sina resmål. Och allt det här är faktiskt endast möjligt med hjälp av er, våra leverantörer. För tillsammans med er så ser vi till så att det vi har varje dag levereras. Och att också tillsammans med er så de behoven vi behövs idag och för framtiden tillgodoses med våra nyinvesteringar. Så tillsammans med er, jag har sagt tillsammans jättemånga gånger, men det är viktigt här att säga tillsammans. Så tillsammans med er så gör vi faktiskt att Sverige hålls i rörelse. Och det tycker jag är enormt häftigt. Och någonting annat som är häftigt om jag får haka på när det gäller siffror, det är ju vår inköpsvolym som förra året landade på 66 miljarder, Daniel. Och jag tänker, vad ser vi för trender på leverantörsmarknaden? Jag tänker att det är flera av de här trenderna som vi ser idag som har faktiskt funnits ett tag. Men jag skulle väl nämna tre stycken trender. Den första handlar om att konsolideringen fortsätter. Jag tänker att jag ska komma tillbaka lite till konsolideringen. Vi ser en internationalisering. Och om jag nu sätter på mig såklart Trafikverkshatten här, så ser jag ju som att det finns ett väldigt stort internationellt intresse för trafikverksaffärer. Och så måste jag också nämna att den gröna omställningen börjar ju faktiskt bli en affärsidé. Men lite kort om konsolidering då, att det finns en ny ganska intressant trend på konsolideringsdelen. Dels det här såklart som alltid har funnits att stora entreprenörer, konsulter och så vidare förvärvar de som är något mindre. Men det som också bör hända är att flera av de här något man säger medelstora och kanske till och med mindre företag går ihop på olika former av grupper. Mm. Det är också en konsolidering och därmed så blir man ju en väldigt attraktiv part också många gånger för Trafikverket och de projekten vi har. Absolut, och vi ser ju många leverantörer som har gått ihop i de här konsolideringarna som har affärer med Trafikverket och som ökar sina affärer med Trafikverket väldigt mycket. Så det är intressant. Och internationaliseringen, vi har ju stora volymer på gång. Det är klart att det märks ute i Europa, så att, jätteintressant. Om vi går vidare till dig Ulrika, vi är just nu inne i en väldigt spännande tid för den nya nationella planen håller på att hanteras politiskt. Kan du berätta lite mer om processen och hur vi ligger till just nu? Nej, men det gör jag gärna. Det är ju precis som du sa, väldigt spännande tider. Vi började i januari, då presenterade vi det som kallas inriktningsplaneringen som är vårt underlag för att se vad är det för behov vi ser att trafiksystemet behöver, vad är det vi behöver fokusera på.
där har vi ett stort fokus på reinvesteringar. Vi ser att vi har byggt mycket under de senaste åren. Det har varit bra och det är viktigt. Men vi har ett behov av att fokusera på reinvesteringar och underhåll. Så det är en del. Sen nu så är det så att nu kom det ju en budgetpropp här om veckan. Och där ser vi ju att det finns en anslagsökning på 200 miljarder till Trafikverket. Det är klart att det kommer få effekt, men som jag sa, framförallt tror jag på reinvesteringssidan. Och då tänker jag att då är det här är ju någonting som vi kommer att behöva göra tillsammans med våra leverantörer. För ska vi klara av de möjligheter som detta innebär så behöver vi ha en mycket, mycket tätt samarbete med våra leverantörer. En del som är förändrat sedan förra gången vi gjorde den här inriktningsplaneringen eller nationella planen. Det är ju att nu efter rätt så många turer och turbulens är vi medlemmar i NATO. Mm. Vad är din analys på vad det kommer medföra för oss? Jo, men jag kan väl säga att det har hänt väldigt mycket de senaste 5 åren. Och det är inte bara det är inträdet i NATO, det är hela vår totalförsvarsuppbyggnad. Det är att Trafikverket har fått ett sektorsuppdrag som också gör att vi är liksom ansvariga för transportsektorn. Vi har skapat en beredskap inom Trafikverket, men precis vad detta nu kommer att innebära i form av liksom andra åtgärder. Det kommer vi få se, tror jag, nu när vi får en infrastrukturproposition alldeles snart. Och det kommer dessutom en försvarsproposition. Så de här två liksom kommer nu. Och då kommer vi kanske få en tydligare bild vad vi ska göra. Och sen på NATO-området så kan jag säga att där sker det mycket. Men det är också i en uppbyggnadsfas där vi alla liksom jobbar tillsammans för att skapa så bra förutsättningar som det finns för det. Så att, jag tänker att det kommer vi säkert att få komma tillbaka till i framtiden. För de här frågorna, jag tror de är här för att stanna. Mm. Spännande att följa. Mm. Det har ju hänt mycket det senaste året. Förutom att vi har gått med i NATO så är det ju även andra omvärldshändelser. Vi har skred, ras, olyckor och urspårningar. Vad tänker du kring det, Annika? Ja, Camilla, det har hänt otroligt mycket de senaste åren. Och vi kan ju lägga till också där klimatpåverkan. Där vi har fått väldigt mycket regn. Vi har fått mycket snö där vi inte vana vid att ha snön. Och vi har stormar. Men jag skulle också vilja säga att vi är ju i branschen väldigt duktiga när det är akuta situationer. Och det kommer läggas på några bilder här från jordskredet i Stenungsund. Och nu är det faktiskt precis 1 år sedan vi hade ett jordskred. För det var den 23 september. Och då var det ju hela E6:an som flyttades 50 meter åt sidan. Det är fantastiskt stora volymer massor som bara under några timmar förflyttades. Och ifrån den händelsen så var vi väldigt snabba på banan. Både internt Trafikverket där vi jobbade bra tvärfunktionellt. Men också tillsammans med våra leverantörer. Där vi då fick tillfället att direkt upphandla. Och då kunde vi också använda oss att vara de som är attraktiva. Att vara attraktiv för de attraktiva. Vem är attraktiva för oss på Trafikverket? Så då valde vi leverantörer som just hade med sig att ja, vi har erfarenhet att vi har en bra dialog. Vi har en bra samarbete. De är lyhörda och också att vi har ett fokus på att vi faktiskt är lösningsorienterade. Mm. För det är det vi behöver i de här akuta situationerna. Och det gjorde vi också och vi genomgick hela projektet och vi kunde öppna redan här på sommaren 2024, ett halvår tidigare. Så trafiken flyter väl. Och kostnaden var ju betydligt lägre än kalkylen visade. Så att jag skulle bara säga stort tack allihopa för att där visar vi i branschen att vi är riktigt duktiga tillsammans. Återkommande ordet är tillsammans här tycker jag. Vi har ett tema för dagen. Ja, det blir det. Och det blir roligt att det är det. Ja. En fråga till dig Annika. Ulrika redogjorde innan om den nationella planen och den väger ju väldigt tungt mot underhåll och investeringar. Hur ska vi klara av detta? Ja, det är en bra fråga och precis som Ulrika var inne på så är det ju den planen vi har nu 22-33. Där har vi ju en stor satsning på just speciellt järnvägsunderhåll. Men hör vi nu politikerna så ser vi ju att det ska vara stora satsningar både på väg och järnvägsunderhåll framåt. Men det har ju inte alltid varit så här.
Och vi har haft begränsade tillgång till medel tidigare, vilket har gjort att vi sitter idag med ett eftersatt underhåll som har ökat under några år. Så att vad krävs? Jo, det som krävs av oss var lite det som Ulrika var inne på. Att här gäller det nu att se möjligheten i detta och att vi gemensamt med leverantörer men också intressenter runt omkring. För här gäller det nu att vi har med oss hela samhället i stort för att vi ska kunna klara av den här möjligheten. Men om konkret då, vi har ju kokat ner det lite. Mm. Hur gör vi då för att vi ska klara av detta? För det är ju en enorm stor mängd extra som kommer till just i de satsningarna. Kontaktledningsarbeten har ju varit både i media och även uppe i politiken många gånger här det senaste året. Och där kan vi ju säga att idag levererar vi mellan 50 till 100 kilometer per år. Och vi behöver komma upp till 300 kilometer per år. Och här behöver vi sätta planen. Hur gör vi då? Ja, slår vi ihop projekt. Vi har ju varit ute och tittat lite i Europa och fått lite inspel därifrån. Andra typer av maskiner och så vidare. Hur ska det då se ut? Och där är vi idag att sätta ihop de här lösningarna. Och då behöver vi också titta på affären. För att då ser vi ju att vi har ju pilotat det här med upprepad beställning. Och då kan vi ju faktiskt köpa en del av projektet och sen så utökar vi det om vi känner att det här var en bra metod, det här var ett bra samarbete och då går vi vidare. Så det tänker vi där. Men sen har vi också många växelbyten. Och här måste vi också få upp farten. Så där är vi inne lite på standardiseringstänket i det här. Så vad säger du nu Ulrika? Har jag fått med allt här? Eller vill du tillägga någonting? Ja, du har fått med mycket. Jag tänker också att vi kommer att lägga extra fokus på underhållsplanen. Det vill säga, hur får vi ut arbetena snabbare? Kan vi korta ledtider? Du nämnde affären. Alltså, vad är det för typ av affärsupplägg som gör att vi tar oss snabbt framåt? Det kan vara så att vi tittar på att öka innehållet i vissa åtgärder och göra saker simultant alltså på ett annat sätt. Så att det kommer vara stort fokus för att vi ska få ut våra jobb och få bra affärer i detta. Och det krävs ju samarbete i så fall. Och jag skulle vilja tacka er alla tre. Vi kommer att gå vidare till nästa ämne som är samarbete och relationer. Så tack så mycket. Tack, tack. Tack. Hej, jag heter Per. Hej, jag heter Mats. Och nu ska vi berätta varför samarbete har blivit den viktigaste framgångsfaktorn i vårt projekt. Ja, men en viktig faktor för ett bra samarbete det är att vi har en gemensam etablering. Då har vi också möjlighet att prata med varandra, vi kan lösa gemensamma frågeställningar och vi kan också ta tillvara på varandras kompetens genom att ha en tät dialog. För mig är det viktigt med gemensamma spelregler som alla vet om. Det skapar trygga relationer där vi trivs tillsammans. En förutsättning för att ha ett gott samarbete i ett projekt är att man har ett tydligt ledarskap. För mig är det viktigt att jag är närvarande, att jag är engagerad och att jag är stöttande. Och det innebär också att det ger förutsättningar för goda relationer. Helt enkelt, vi bryr oss om varandra. För mig, Per, är det viktigt att få med alla i projektet mot våra gemensamma uppsatta mål. Och för att vi ska vara hållbara över tid så måste vi kontinuerligt jobba med våra relationer. Det är färskvara. Du Mats, jag har tänkt på en sak. För att ha god kommunikation så bör man faktiskt lyssna aktivt för att förstå. Kommunikation, jag håller med, det handlar ju om att lyssna. Och det vi gör extra bra i projektet det är att vi tränar på feedback. Vi ger feedback, vi får träna på det, vi tar emot feedback. Och det som jag är extra glad över det är att vi pratar ofta om projektets bästa. Så något annat som vi gör bra i projektet det är ju faktiskt att vi har tagit hjälp av en samverkansledare. Han hjälper oss att följa upp och mäta och det ger ju också oss möjlighet att göra förbättringar och utvecklas hela tiden då, så att samarbetet ska bli ännu bättre. Ska Trafikverket kunna bli leverantörens första val så är det oerhört viktigt med ett bra samarbete. Ett bra samarbete är den viktigaste framgångsfaktorn för att få ett lyckat projekt där alla parter faktiskt är nöjda. Och jag skulle säga så här, jag tycker att Trafikverket är vår viktigaste kund. Och det är ju tack vare samarbetet här, det fungerar bra för oss. Och jag har roligt på jobbet också. Välkomna tillbaka. Nu har vi två nya gäster med oss. Det är två personer som arbetar som ombud ute i projekten och arbetar med samarbete.
Jag hälsar välkommen både Rickard Ståhl från Trafikverket och Peter Lundman från AFRI. Varmt välkomna. Tack, tack så mycket. Och innan ni ska få börja jobba så ska faktiskt ni som sitter här ute och lyssnar på oss få börja jobba. För vi har en mentifråga ute och nu är det den första som kom in. När du upplever att det börjar skava, vad tycker du är det första steget för att komma på banan igen? Så in oss, det är några som redan har börjat här, så det är riktigt roligt. På tårna. Men har ni några fler inspel så får ni göra det. Vi kommer att plocka upp dem allt eftersom. Men jag tänker att som nämns i filmklippet så är ju samarbete och relationer en stor och viktig fråga. Hur startar vi vårt projekt och hur får vi till det bra? Det enkla svaret tror jag är att börja direkt. Alltså vänta inte på att det blir problem. Utan kör igång redan från första dagen. Ta kontakten med leverantören. Vad tycker du, Peter? Ja, men jag håller med, och som vi har pratat om också. Att jag tycker man måste inse att man bygger kulturen från toppen i projekten. Och då är ombuden otroligt viktiga. De måste vara engagerade och med från start. Och inlästa på projekten helt enkelt. Viktigt. Jag tänker innan vi går in på mentifrågan så kanske har du någon mer fråga? Jag har en fråga kvar här, så ja? Att jag tänkte att jag skulle köra den. Kör den. För de pratar precis om starten här, för det är det ni börjar med. För att vi behöver få en bra igångsättning in i kontrakten och in i samarbete och relationen. Hur gör man för att hålla det vid liv under hela resans gång? Jag tänker spontant, sagt, om vi börjar med att vi agerar direkt, så bygg relationen och kör oavsett om du får problem eller inte. Det är många som väntar, men vi kopplar in ombuden först när problemet uppstår. Det är alldeles för sent. Har du skapat en relation tidigt och ser till att du håller kontinuiteten redan från dag ett, ja, men då har du ju byggt upp den relationen som du sen kan jobba utifrån när konflikten uppstår. Så jag tror att det är en väldigt viktig del. Och sen, jag vet, eller jag anar att du kommer tycka om det. Jag tror också att det är viktigt att vi på Trafikverket kommer ihåg att leverantörerna ska få tjäna pengar och de behöver få gå med vinst. Det behöver vi ha med oss. Det instämmer jag. Absolut. Det var föga förvånande. En del av det, det är väl ingen hemlighet. Absolut. Men sen tycker jag det är viktigt också att sådana här praktiska saker som att träffas regelbundet ombuden också. Prata lite grann, ta temperaturen på varandra. Och det betyder att man behöver göra lite hemläxa innan de mötena och faktiskt fördela den där kulturen ut i projekten också. Så att medarbetarna förstår att här jobbar vi tillsammans mot ett gemensamt projektmål. Det tycker jag är viktigt också. Jag skulle vilja lägga till också att det som vi har jobbat med och som jag ser effekt är det här att vi också ser till att projektledarna är med i de här diskussionerna från början. Så att vi har ombudsmöten med projektledare, uppdragsledare eller projektchef för att på det sättet skapa den här samsynen. För det är i den här relationen man kan uppmärksamma om det går snett. Ställ de mjuka frågorna, gå inte på underrättelserna direkt. Det kommer säkert komma en vacker dag. Men börja i ändå ställ, hur går det för projektet? Hur mår ni? Med de frågorna så får man ofta fram rätt mycket från projektet om samarbetet fungerar mellan eller inte. Ja. Så som ombud får man lite mood manager då, det är det ni säger, att man får känna av pulsen. Ja, jag tror det är viktigt att man ser lite som en coach också för gänget man faktiskt ansvarar för. Mm. Mm. Ska vi se om vi har fått in några mentifrågor här som vi kan bubbla på. Vi tänkte vi skulle få upp dem på väggen bakom oss. Just det. Försöka att förstå att båda sidor har intelligenta människor så försöka förstå andra sidan. Mm. Ja. Ja, klokt. Träffas. Ja. Vad är ni inne på? Prata med varandra. Det är jättebra det här tycker jag. Det här är man verkligen på de här frågorna. Vi har pratat om det här med vikten också att gå rakt på sak. Ducka inte, utan säg som det är till varandra och ta dialogen. Vi hade sånt exempel där en projektledare kom in, i det här fallet till mig, och sa det. Projektören bedömer vi som den största risken i projektet. Och då ställde jag motfrågan. Har ni sagt det till dem? Och sa, nej, det kan man ju inte göra. Och jag sa, gör det så får du se vad som händer. Mm. Och 2 veckor senare så kommer man tillbaka och säger att det varit en jättebra diskussion. Och nu förstår de vill ju inte vara största risken i projektet. Det är ingen som vill vara, varken vi eller en leverantör. Nej. Vi vill någonstans tro gott om varandra. Så jag tror det är viktigt. Tro gott om varandra. Vi vill varandra väl. Ja. Då behöver vi ha den här raka kommunikationen och tydlig feedback. Jag tror man bygger det liksom på de här möten man har haft tidigare, så har man ju byggt ett förtroende. Man känner varandra som ombud, projekten känner varandra, man har gemensamma mål. Då är det ganska enkelt att kliva in direkt och ta i saken och inte vänta på det. Och sen ska man vara medveten om att vi är ju två om de där problemen. Mm. Löser man inte problemet så är det faktiskt två som förlorar. Det är inte en part som har ett problem. Det är faktiskt båda som har ett problem med projektet. Och jag vet att vi har pratat om tidigare just det här med att man behöver se projektens problem är ett gemensamt problem. Alltså att man faktiskt går in med den inställningen. Tror man att man kan vinna över den andra parten, då har båda förlorat.
Jag vet att det finns tillfällen där det är ifrågasatt när jag säger jag avskyr viten. Ja, men varför gör jag det? Det är inte för att vi inte behöver ha viten, tyvärr. Men ett vite är ett tecken på att Trafikverket har inte fått det vi har efterfrågat och leverantören får det jobbet i följd av en konsekvens i form av pengar. Och det kan vi hålla oss borta från det och se till att vi får den rätta leveransen i kontraktet från början. Ja, men då har vi ju gått rätt och då har båda parter vunnit. Absolut. Jag tänker på en sak som Daniel tog upp i sin inledning, det här med etableringsfasen. Hur arbetar vi med den i projekten? Den var bra. Ja, men jag tycker väl vi har pratat lite grann om den redan på första frågan egentligen. Att vänta inte med att etablera kontakten. Se till att samtliga som behöver vara med, inklusive ombuden, är med vid start. Så att man startar liksom direkt, tar i det, avsätter tid till att förstå vad projektet handlar om. Kanske förstå varandra lite grann. Vad uppfattar ni det här projektets viktigaste delar? Vad sover ni dåligt över på natten? Prata med varandra. Det tycker jag är viktigt i etableringsfasen. Jag tänker också på vilka förutsättningar behövs för att få till det här. För att det är väldigt bra saker som kommer upp. Och ni diskuterar kring ett jätteintressant ämne. Men det verkar inte riktigt som att vi alltid gör det. Så hur ska vi göra för att få till det här? Ganska fascinerande. Det är ju inte rocket science vi pratar om. Nej, det är ju inte det. Alltså, jag tror att det finns många saker vi kan göra här. En av de sakerna är att ska vi kunna jobba på det här sättet som jag tror både Peter och jag skulle vilja att vi jobbar mycket bredare med, att vi har en mer aktiv dialog med varandra, då behöver vi vara fler som delar på graserna. Här har vi sett ett par exempel där man man har skapat den här goda relationen i vissa kontrakt. Då har det också lett till att vi har kunnat hålla i traineer som ombud som får följa med på en del sådana här möten bara för att lyssna, hur går det till? Då är vi inte inne i konfliktfasen. Och jag vet att kollegor till dig, alltså inte nödvändigtvis ditt bolag, men har ju kommit tillbaka och sagt, gud vad professionellt när vi har föreslagit det. Kan vi ta med en person till som vi kan träna upp att bli ombud? Det tror jag är en viktig del. Och sen sagt, återigen, jag tycker det är jättebra om vi kan lite grann hålla oss borta från underrätten som ombud ställt coacha som ni är inne på. Kan projekten lösa det här själva? Vilka förutsättningar ska vi ge personalen så att de löser ut de här frågorna åt oss? Viktigt. Vad säger du, Peter? Nej, men jag tycker du är inne på jättemånga bra saker där och jag måste ju rikta det budskapet liksom till alla som jobbar som ombud. Ni är ändå ytterst ekonomiskt ansvarig för projektet. Avsätt tid för att kunna vara ytterst ekonomiskt ansvarig för projektet. Det tycker jag är viktigt. Och som du är inne på, jag gillar verkligen den tanken. Ha lite trainee. Se det som ytterligare kanske en karriärsmöjlighet. Jag tror både ni och vi har flera seniora uppdragsledare, projektledare som kanske är intresserade av att ta något steg till. Då är det ett naturligt steg på den resan också. Och där tror jag man vågar säga att vi kommer aldrig lyckas om du gör det den dagen det är en konflikt och det är där du börjar. För då får du inte få med dig de här kollegorna som skulle kunna utbildas och utvecklas in i den här rollen. Utan det kräver att vi tar en kontakt tidigt, öppnar upp och tar en väldigt mjuk dialog. Hur skapar vi goda förutsättningar i projektet för att lyckas tillsammans? En proaktivitet någonstans, väldigt viktigt. Och ett inspel också som jag känner till, just den frågan som vi hade nu om när det började skava sådär. Det är ju att sluta mejla. Den var ju med här bland svaren också. Ja. Ring varandra, prata med varandra istället för att få de här jättelånga trådarna. Ja. Och oftast blir det ju bara sämre och kantigare och kantigare i dem. Risk för missförstånd och så vidare. Ja. Och ducka inte problemen. Ta dem precis som ta dem direkt. Jätteviktigt. Toppen. Hade du någon mer fråga? Nej, om det inte var något mer från våra menti som vi vill snappa upp här. Men det tror jag inte. Jag tror vi fick med allting. Tack så jättemycket för att ni kom hit. Det var kul att få höra lite från ombuden som arbetar ute i projekten. Lite koll med verkligheten. Jag tänker att vi ska gå vidare nu med säkra och trygga arbetsplatser. Nästa punkt på agendan. Keep on. Alla på våra arbetsplatser ska komma hem från sina arbete trygga och oskadda varje dag. Den 17 september i år så genomförde byggbranschen en gemensam manifestation. Håll nollan säkerhetspush för säkra och trygga arbetsplatser på våra arbetsmiljö på våra arbetsplatser. I år var temat omtanke och det är viktigt att vi visar omtanke om varandra så att vi kan skapa en psykologisk trygghet, tillit och goda relationer som vi har pratat om tidigare. Så att jag hälsar Patrik. Välkommen. Annika, du är tillbaka igen. Och här tänkte vi faktiskt att ni också skulle få möjligheten att få jobba lite. För vi tänkte en mentig fråga till.
Vad behöver vi göra mer tillsammans, som är ledordet här då, för att säkra arbetsmiljön ute i våra projekt? Så den får ni gärna gå in och svara på, så ska vi försöka snappa upp lite från den också här under det här samtalet. Om vi börjar med det, Annika, hur får vi tillsammans säkra och trygga arbetsplatser? Ja, det är ju en bra fråga, och jag skulle vilja kunna säga svaret på den rakt ut. Men vi kan ju se att vi har jobbat väldigt mycket med den här frågan. Och ändå, om vi tittar på utfallet för 2023, så hade vi 63 olyckor, varav 2 med dödlig utgång. Så vi kan ju bara säga att vi har inte lyckats i detta. Och lyssnar man då på forskningen, så tar de upp samtalet. Att man ska ha ett samtal som börjar vid starten och håller i hela vägen ut till målet. Och där kanske är någonting som vi kan ta in i detta. Att vi kanske inte håller i det hela vägen. Och att vi pratar om riskerna. Riskerna som vi såg från början och riskerna som kommer efterhand. Och hur vi faktiskt åtgärdar dem så att vi är proaktiva och att det inte faller ut i det där. Så att det är väl en start på den här frågan. Mm. Jättebra. Nu ska vi se om vi har fått in några frågor här på vår Mentor. För en del var ju riktigt snabba här. Och det var fråga, hur mår du? Ja, det är faktiskt väldigt viktigt. Frågor som hur vi gör varandra bra. Hur kan vi hjälpa dig? Rimliga och realistiska tidplaner. Är något ni reagerar på det som ni ser här? Jag reagerar på att svaret på min fråga som skulle komma sen, det har ju redan givits här i Mentor. Så det blir lite så här. Nej, men just det där, och Annika är inne på det också med samtalet. Samtalet om de goda exemplen, att man uppmärksammar dem. Det finns ju gott om exempel där man har så här, inleder dagen med en säkerhetsgenomgång på arbetsplatser till exempel. Men också där att man faktiskt också vågar lyfta de mindre goda beteendena och påpeka det. Och som alltid, man uppmärksammar någon som kanske har glömt glasögon eller varselklädsel eller vad, och gör det med omtanke och inte som en tillrättavisning. Och det är klart att det är också inne på elementen med kontroller, tror jag också är en viktig del för att lära oss. Inte nödvändigtvis för att liksom leta fel och bestraffa, utan att vi faktiskt lär oss. Och att vi där i våra kontrakt faktiskt också ställer de kraven och följer upp dem. Mm. Rimliga tidplaner för projektering, mycket stress i dagens projekt, jobba med tillsammans, denna viktiga fråga. Ja. Det känns som att vi faktiskt har samsyn här med branschen i vad vi behöver göra för att få bättre projekt. Jag såg en där också där de pratade om erfarenheter. Erfarenhet att ta tillvara på tidigare, alltså erfarenhet från tidigare projekt där det har varit strukturerat och bra. Och den tycker jag är väldigt bra, att man faktiskt lyfter upp det här. Att i det här projektet så har arbetsmiljöarbetet fungerat väldigt väl. Och då kan man dela med sig det till andra. Där kanske vi inte har varit framme så långt fram i alla fall. I de bitarna. Utan det är ofta att när ett projekt har levererats med hög teknisk kvalitet eller bra kostnad och i tid. Men även när det är arbetsmiljöaspekter med att lyfta. Ja, men jag skulle vilja lägga till där. För att just vad det gäller erfarenheter så upplever jag att vi verkar i en bransch där vi är ganska duktiga på att vilja dela erfarenheter. Att vilja erbjuda hjälp. Att vilja berätta hur vi gjorde. Men jag ser väldigt lite av dem som ber om hjälp. Utan vi går väldigt ofta in i uppgiften om att jag hittar mina, jag har det här på mitt sätt. Och kan man få till det ändrade beteendet, oavsett om vi pratar arbetsmiljö eller teknisk lösning eller annan produktionsmetod, att be om hjälp från projekt som har gjorts. Jag brukar säga det att det finns inte ett projekt som vi driver idag, vare sig investering eller stora projekt, som aldrig någonsin har gjorts. Jag kanske på den geografin, men tekniska lösningar och andra saker, säkerhetsarbete. Vi har gjort det tidigare, så be om hjälp. Ja. Den är ju riktigt bra. Den tar vi med oss. Jag fick faktiskt lära mig att via 3 samtal eller 5 samtal så kommer man hitta någon som har gjort detta innan. Ja. Det är bara att lyfta luren, ringa random dude och sen så kommer man vidare. Så till slut kommer man hitta någon som har gjort det. Ja. Som flera är inne på här vill så är det faktiskt inte bara den fysiska arbetsmiljön ute i våra projekt, utan det är faktiskt också den psykosociala arbetsmiljön vi har ute. Hur skapar vi förutsättningar för att få det till att fungera? Vill du börja, Patrik? Alltså, det där är ju minst lika viktigt. Den är ju svårare att se när vi pratar om de här 60-talet allvarliga olyckorna och de 2 otroligt tragiska dödsfallen. Så där ser man ju inte stressen på samma sätt. Men jag tror även där handlar det om samtalet. Och lite som man var inne på i den förra dialogen, just det där att
projektchefer, ombud faktiskt lyfter den frågan och man tar den på allvar. För det kan vara ganska svårt. Jag vet att jag har varit både på leverantörssidan och nu på Trafikverket. Det var en fråga för 5 år sedan, för 10 år sedan. Att det börjar bli ett hårt klimat. Och det är där vi måste ta oss an den frågan. Och då är vi tillbaka till hur vi riggar affären, alltså hur vi handlar upp det. Men också hur vi startar upp samarbetet tillsammans. Och verkligen säkerställer att vi bygger en tillit baserad på ett samtal och en omtanke om varandra. Mm. Jättekloka inspel. Har du något? Nej, men jag tänker lite på det där också, att man inkluderar varandra. För jag såg ju det många här som tog upp just det där att man får delta. Och den är ju väldigt viktig, att vi har det här att vi tänker på lika behandling. Inom Trafikverket så går vi ju alla utbildning inom lika behandling och mångfald i det här. Och det är ju det här att vi ska känna oss inkluderade, att vi får vara med i sammanhanget. Att man faktiskt på ett möte får en fråga, att man får komma till tals. Att vi tänker på att alla som är med här på det här mötet ska ju faktiskt också få lov att säga sin synpunkt och lägga sitt inspel. Så att den där tycker jag är viktig att man har med sig. Bara det här att vi faktiskt hälsar på varandra när man kommer ut på ett projektkontor. Mm. Att det är vårt projektkontor. Vi har ett projektkontor tillsammans och vi har vårt projekt som vi ska leverera. Och då ska vi givetvis hälsa på varandra också. Mm. Jag kom på en klyscha och det ska man ju försöka akta sig lite för. Men det är lite där, vi var inne på samtalet och att det är 2 stycken och det var man även på in i förra segmentet. Men just det där att man faktiskt också öppnar sig. Mm. För det är väldigt lätt att peka på den andra parten som orsaken till stressen eller den dåliga ekonomin eller att tidplanen inte funkar eller kvaliteten i leveransen. Att man faktiskt ställer sig frågan, vad har jag för ansvar i det här? För det är mycket lättare att ändra sig själv än att börja försöka ändra någon annan. Och det tror jag är oerhört viktigt, att vi som beställare ställer oss den frågan, vad är mitt ansvar i det här? Men också att våra leverantörer ställer sig samma fråga och säger så här, vad kunde jag gjort bättre eller vad ska jag göra bättre? Och där kan man ju faktiskt säga som så, ni var inne i det tidigare, den här etableringsfasen. Jag tror vi kommer komma tillbaka till den några gånger. För det är ju en väldigt värdefull fas. Och där skulle man också kunna ta upp just arbetsmiljöriskerna och frågorna. Hur ska vi jobba i det här projektet? Vad har vi för spelregler? Vad tycker vi är viktigt? Så att även de här frågorna kan vi få in just i etableringsfasen. För där ska vi ju skriva den här samarbetsplanen gemensamt. Och där finns också en möjlighet för vår leverantör att påverka. Absolut. Och jag tror att vi blir nog mer, att det skapar en större vi-känsla tillsammans om man får vara med och påverka och ett större engagemang hos oss och hos våra leverantörer om man får vara med i de här tidiga faserna. Ja, men vi pratar om den här etableringsfasen som är den nya riktlinjen för samarbete är en central del. Och där är det viktigt att båda tar ansvar. Men också att man eskalerar frågor under etableringsfasen så att man får en möjlighet att inte bara av ombud utan kanske även längre upp i organisationen. Om någonting känns som att nej, men det här har inte börjat något bra. För det är lättare att justera det i början än när man har kommit halvvägs eller mot slutet. Då brukar det vara mycket, mycket svårare. Jag tänker avslutningsvis, Annika, så är jag lite nyfiken på de här nya arbetsmiljöföreskrifterna som kommer att träda i kraft vid nyår. Mm. Jag kan tänka mig att leverantörsmarknaden också är intresserad av att få veta lite kring hur Trafikverket tänker kring detta. Ja, om man tänker på just föreskrifterna så kommer de just för att man ska öka säkerheten och vi ska ha en bättre arbetsmiljö. Så att det är utgångsläget, så vi ska ju inte tro någonting annat. Så det är en viktig föreskrift som kommer nu. Och den riktar sig lite mer på, om vi tittar vad som skiljer sig, så beskriver den rollerna, både byggherren, projektören och arbetssamordnaren eller samordningsansvarig är det väl? Byggarbetssamordnaren, ja. Så fick jag rätt begrepp nu? Jag tror det. Det var rätt begrepp där. Så att alla de här 3 rollerna beskrivs ju lite tydligare. Och det tror jag är bra i det här också. Och när vi har tittat på det här så ser ju vi att vi måste ju börja med de här frågorna, precis som vi har samtalet här och vi har fått inspel på, väldigt tidigt. Och sen så måste det gå hela vägen ut i det här. Och det här är egentligen inget nytt. Vi började samtala om detta 2021 i branschen.
Och vi har ju redan satt in mallar som är utifrån föreskrifterna. Så det har vi ju jobbat med ett antal år. Och det finns också med i våra kontrakt och avtal redan delvis. Så jag hoppas ju att alla nu är beredda på det här och har gått utbildningar. Vi håller på inom Trafikverket att gå utbildningar. Och jag ser framför mig att man gör det ute bland våra leverantörer också. Så vi hoppas att ni går de här utbildningarna som Annika pratar om, så att ni är förberedda på de nya villkoren som kommer. Det är något mer vi har i Mentin som vi vill snappa upp. Här var en om involvera poliser mer för hastighetskontroller vid arbetsplatser. Ja, det är en viktig faktor. Vi vet ju att hastigheten är faktiskt avgörande förbi våra arbetsplatser för att få en säker arbetsmiljö. Så det är väl någonting också jag vet vi jobbar med för att vi ska få ut. Och den kan vi ju faktiskt lyfta, Andreas, för att det är ju någonting vi har sett mycket i investeringsverksamheten, eftersom vi är på många olika delar i Sverige, att förbi våra arbetsplatser just på vägsidan, där sker det en hel del olyckor och det har det inte gjort tidigare. Så det är de senaste 2-3 åren som vi ser en ökning där. Så att den är ju jätteviktig och hastighetskameror är ju en del i detta. Men också se över hur ser det ut på just den platsen och hur ska vi faktiskt utforma när vi begränsar möjligheten att komma förbi. Vad använder vi för barriärer och så vidare. Så det är en väldigt viktig fråga att ha med sig här. Mm. För det är inte bara arbetsmiljö utan det är också tredje man som naturligtvis kan bli lidande. Och det är det vi har uppmärksammat nu, att det har varit flera olyckor på tredje man. Och det är ju, får ju inte hända helt enkelt. Nej. Och där fick ju vi på oss också på vår leverantörsvecka, Patrik, att det var många av leverantörerna, just entreprenörerna, som lyfte det att idag så är det ju, det kommer ju in både personer som kommer in cyklande, det kommer fordon som kommer in på arbetsplatsen på ett annat sätt än vad det har gjort tidigare. Så det här är en fråga vi måste ta tag i. Vad är det som gör att man kommer in på våra arbetsplatser? Är det hur vi faktiskt har våra trafikanordningar eller är det att det är någonting annat i samhället? Kanske sitter i... Ja, just det. Man sitter och tittar i mobilen. Så kan det vara. Precis. Jag tror att vi har plockat upp alla mentifrågorna nu, eller mentisvaren. Och tack så jättemycket till både Patrik och Annika för en intressant diskussion. Och tack till er som har skickat in mentifrågor. Vi ska titta på detta sen också, så det är jättespännande att få ta reda på sen. Precis, vi kommer att återkomma med detta, plocka upp det i våra dialoger med er helt enkelt. I våra leverantörsteam och på våra leverantörsdagar, leverantörsveckor och så vidare. Jag tänker att vi tackar er. Gå vidare till sund marknad. Trafikverket ska göra socialt hållbara affärer och arbeta aktivt med social hållbarhet i våra kontrakt. Och socialt hållbara affärer kan bland annat vara sund konkurrens och rätt villkor. Nu välkomnar vi Daniel tillbaka och även vår chefsjurist Jenny. Välkomna. Tack, tack. Kul att se er. Jag tänker Jenny, om vi börjar med dig. Vad menar vi med sund konkurrens? Jag tänker att vi menar så basala hygienfaktorer som att vi har en bransch och marknad fri från korruption, karteller, skattebrottslighet, arbetslivskriminalitet. Där vi har en bransch där människor inte utnyttjas med orimliga villkor. Det finns en rad frågor som bygger den här sunda, hela, rena branschen som vi alla, de flesta, söker efter. Och då kan man ju summera det med att vi vill ha en bransch och en leverantörsmarknad från Trafikverkets sida där det inte lönar sig att fuska. Att man levererar det man har tagit på sig. Och det är ju särskilt viktigt. Vi hanterar ju dessutom skattemedel och det förtroendet det innebär från medborgare och uppdragsgivare. Och då tänker jag också att vi pratar om brottslighet, men det är också skalor. Och jag tänker att all typ av avtalsuppföljning som vi genomför är ju ett viktigt led i en sund konkurrens, att vi får det som är avtalat, det levereras i tid och till rätt kvalitet, att vi är observanta på överdebitering, att det föreligger kostnadskontroll, allt sådant som möjliggör för en god konkurrens.
Och jag ser också att det är självklart så att vi ställer krav, bland annat sociala krav. Vi ställer också, vi har uppförandekoden. Men vi har ju också ett stort ansvar att ha kalkylerbara förfrågningsunderlag som uppmuntrar till en sund konkurrens, där man inte tävlar om vem som är beredd att ta den största risken med de konsekvenser som det kan få. Så vi är alla en del av det här pusslet, så även vi. Spännande. Nu när vi har dig här då, Jenny, så du är ju vår chefsjurist. Så då tänkte jag ställa lite frågor, för det som bubblar är ju tolkning av olika krav ute i våra kontrakt. Hur ska vi hantera dem, tycker du? Ja, jag tänker att vi har ju en kontraktsmassa på Trafikverket som är tämligen komplex. Det är många tekniska frågor, det är produktionsfrågor, det är hinder- och störningssituationer och många frågor som kopplar till vad hade man att kalkylera? Hur ser det ut med kalkylerbarheten? Och den typen av komplexa frågor förutsätter ju dialog, samverkan och en faktabaserad dialog om vad som har hänt och om man hade kunnat förutse de omständigheterna. Så det är väl mitt tydligaste medskick, att försöka fånga frågor från båda parter så tidigt som möjligt. För det är också enklare att lösa frågor i realtid än långt senare. Vi brukar ju prata om surdegar och svårigheten att lösa ut dem. Så jag tror att en samverkan, dialog och att den bygger på rimlig och saklig fakta, det kan göra att vi tillsammans kan arbeta fram och se, kan vi ändå se vissa enheter i avtalstolkningen. Och jag vill ändå också poängtera att vi vill ju inte vara krångliga. Vi värnar ju om affären och vi vill vara attraktiv för de attraktiva. Men det finns ju också en förväntan att vi agerar fakta och sakligt. Och det är därför som vi måste få den tiden att begrunda olika händelser och analysera krav. Med allt detta sagt så vill jag poängtera att i de allra flesta fall, även om diskussionerna både kan vara långdragna och intensiva på många sätt och vis, så hittar vi ju i de allra flesta fallen någon form av enighet i synen på tolkningen av avtalet. Och det är en väldigt liten del som på något sätt måste lyftas vidare i någon typ av tvist eller rättslig process. Så att jag ser att vi löser väldigt mycket utifrån faktabaserade dialoger och den kommunikation som behövs. Och ibland kan det faktiskt vara positivt att det går hela vägen till rätten, så vi får avgörande i en fråga så att vi, som vi har kanske bollat med länge. Exakt. Så vi ska inte vara rädda för det heller när det väl händer och sker så. Nej, och det kan ju ibland uppstå principfrågor som sätter hela AMA-systemet eller mer på ände. Och då kan det vara svårt för oss att lösa det. Det får konsekvenser för så många kontrakt. Och där är det precis som du säger, Andreas, att det kan ju ett klargörande i hur detta ska tolkas vara bra för alla involverade parter. Mm. Gott. Jag tänkte vi går vidare lite, för du nämnde ju det här om sociala villkor och sociala krav. Och det finns ju i våra kontrakt. Och det är ju, en del av det är ju naturligtvis regelstyrt och det kommer från lagkrav och liknande. Och då är det ju väldigt viktigt att vi är proaktiva och att vi har det integrerat in i projekten på ett bra sätt och i de kontrakt vi har. Och vi har gjort ett antal sociala revisioner här nu på Trafikverket under det senaste året, eller ett och ett halvt eller vad nu är. Och då har vi ju tittat lite på dem. Jag tänkte, du Daniel, du har ju tittat lite extra på de sociala revisioner vi har gjort på entreprenörerna. Vad hittar du där? Ja, men det stämmer. Och jag tänker innan jag kom in på vad vi hittar där så tänker jag att det är alltid en svår fråga, en balansgång mellan det här tillit å ena sidan och å andra sidan kontroll. Mm. Och i det här så vill jag ju, innan jag kom in lite på vad jag har sett, faktiskt nämna att hur viktigt det är att alla jobbar med de här frågorna. Därför att vi på Trafikverket kan aldrig själva lösa frågan. Och våra leverantörer kan aldrig själva lösa frågan heller. Men om man nu ska titta på vad vi ändå ser när vi tittar på entreprenadmarknaden, så ska jag välja ut två stycken delar som vi faktiskt ser kan göras bättre. Och den ena är ju då kontrollen av ID06. Att det helt enkelt finns rätt uppdaterade och så vidare. Och sen har vi inmatning i personalliggar. Och varför tar jag upp de här två? Jo, därför att de här två är ju till för att kontrollera leverantörskedjor. De är till för att kontrollera att det går rätt till, att det är rätt personer som är på arbetsplatsen. Och vi vet ju alla vad som händer, eller riskerar hända, om vi inte har kontroll på leverantörskedjorna. Då kan det komma in på de som verkligen inte ska vara där. Vi vet att det finns risk för att brottsligheten kommer in och så vidare.
Så det är därför jag tar upp de här två. Och det är inte bara därför, utan det är faktiskt tyvärr att det här inträffar skapligt ofta, att vi faktiskt ser att det är brister här. Om vi går vidare till det, Jenny, för du har ju faktiskt kikat lite på våra konsultkontrakt eller tjänsteavtal. Ja, jag ska först också bara lägga till det Daniel säger och förstärka det. Att jag tror att vi kan jobba kulturellt med att säkra att vi har en bättre aktsamhet på ID06 och personalliggaren. Så det vill jag också att vi tar med oss från idag. Att vi jobbar lite extra intensivt med det från alla parter. Men om vi går till konsulter. Konsultkontrakten så vet vi också, precis som i alla andra kontrakt vi har, så även entreprenader, att de flesta vill ju göra rätt och det fungerar väldigt bra. Men vad ser vi då för risker i konsultavtal? Men det kopplar ju ofta till debitering av antal timmar. Vi vet också att det är en prispress på marknaden. Och det innebär ju att vi på Trafikverket som beställare behöver ju vara medvetna om att överdebitering kan ju vara ett sätt att läka för låga priser. Även så att man inte resurssätter projekten på det sättet som vi har kontrakterat. Men också att det kan leda till bristande leveranser. Så det är väl det som jag vill säga om konsultavtal. Att vi behöver ha en väldigt aktiv uppföljning. Som vi behöver i alla typer av kontrakt. Men jag ser just antal timmar. Och att det också ser ut att överensstämma med vad är en rimlig arbetsvecka. Till exempel för resurskonsulter. Så det är några findings som vi har gjort. Avslutningsvis så tänker jag så här, Jenny. Att en sund konkurrens är också en sund och renhårig bransch. Mm. Du nämnde brottslighet, Daniel. Hur arbetar Trafikverket för att motverka brottslighet i branschen? Mm. Och jag knyter an till det Daniel sa, att all typ av uppföljning och kontroll bygger på en rimlig balans mellan tillit och just kontroll. Och där måste vi jobba riskorienterat. Och vi är ju tämligen väl medvetna om vilka riskområden vi har, att vi punktmarkerar dem. Sen har vi en rad åtgärder inom Trafikverket. Vi har utbildningsinsatser. Vi jobbar med samverkan med våra leverantörer såklart. Aktiv dialog på projektnivå kommer man såklart väldigt långt med. Vi har också samverkan inom A-krim regionalt. Och vi har också nationella samarbeten med rättsvårdande myndigheter i OB-satsningen mot organiserad brottslighet. Så vi har en rad åtgärder som tillsammans med branschsamverkan vi ser kan leda till att vi hittar de här oegentligheterna och att vi agerar kraftfullt mot dem. Med det sagt så kan vi såklart alltid göra mer. Och vi sitter just nu och tittar över, kan vi hitta bättre systematiska arbetssätt för att motverka den här risken att våra skattemedel hamnar i orätta händer. Och där handlar det om att vi tillsammans i hela organisationen, verksamhetsområdena, tillsammans med stödenheter, verkligen krokar arm och ser vad kan vi göra tillsammans. Och vi tror att vi kan utvecklas bland annat med mer fördjupade kontroller. Vi tror också att vi kan flytta fram stegen när det gäller att faktiskt följa pengarna i alla led. Precis som vi har varit inne på, så är ju underleverantörskedjor ett riskområde i sig. Fint, Jenny och Daniel. Tack så hemskt mycket för era inspel. Och jag tänker att vi går helt enkelt vidare i ämnena. Och vi tänkte gå vidare med så här gör Trafikverket affärer. Så stanna gärna kvar här och kika lite närmare på den intervjun. Tack så mycket. Tack. Vi utvecklar ju ständigt våra affärsformer och vårt sätt att göra affärer. Och målet är att vi ska ha rätt pris till rätt leverantör. Så vi ska ju på något sätt försöka få in en bra affär för alla. Så att alla kan tjäna pengar och ha rätt pris in. Så nu har vi fått in ett hugat gäng här. Det är Isabella, Gustav och Alexandra som ska prata affär med oss. Ni har gjort lite specialaffärer ute i era olika verksamhetsområden. Så jag tänkte jag skulle börja med dig, Isabel. En del i satsningen att bli leverantörens första val är att Trafikverket utvecklar sina affärsformer. Kan du ge något exempel?
Ja, men absolut. Vi arbetar ständigt för att försöka göra våra affärer så attraktiva som möjligt och öppna upp för så många anbudsgivare som möjligt. Och inom underhåll då så är den stora massan av de affärer vi handlar upp våra baskontrakt. Och de ser i grunden likadana ut nationellt. Men även där försöker vi hitta lokala anpassningar för att göra dem mer attraktiva helt enkelt. Och för att lyfta ett exempel så har vi nu i år valt att bryta ut våra bangårdsanläggningar i Stockholmsregionen till ett separat baskontrakt. Och syftet med den här ompaketeringen är att försöka renodla kontrakten och göra dem mer attraktiva både för leverantören men också för anläggningen och få ett mer tydligt riktat fokus och förhoppningsvis lite synergieffekter. Om vi går vidare till dig, Gustav. Du kommer från investering. Vad har du tänkt på de här nya affärsformerna? Ja, men vi har provat någonting som är mervärden som en utvecklingsform. Det var att prova att vi går in i ett projekteringsuppdrag i upphandlingen där vi har förutbestämt timpriserna. Så det har varit en given förutsättning när vi går in och sen handlar vi upp det enbart på mervärden. Det här får man ju då göra så att de kommer och gör en anbudspresentation utifrån de frågor som vi har ställt och så får de redovisa om hur respektive leverantör gör det här då på bästa vis. Och sedan så är det som en, så vi kallar det för jury, som då tittar på vem har svarat bäst på det här, vem tror vi kan leverera utifrån den krav vi har ställt. Och det är viktigt att vi har en objektiv och rättvis bedömning i det här. Men jag tror att det är en affärsform som vi ska vara rädda om och försöka utveckla lite grann. Roligt. Om vi går vidare till ett stort projekt, Alexandra. Ja, vi har ju lite längre tidsaspekter kan man väl säga på våra projekt. Och bland annat det projekt som jag representerar då, Tvärförbindelse Södertörn, det har ju jobbat med sedan 2014. Och det betyder ju att vi har en lång resa. Och under den här resan så har vi haft ett antal marknadsdialoger, både för på konsultsidan och på entreprenörssidan. Och det vi gör är att vi lyssnar in. Vi lyssnar på vad våra leverantörer säger. Och där har vi ju såna här saker som där vi har fått mycket kritik då kring hur vi fördelar risker, vår beslutsmässighet, brist på flexibilitet i totalentreprenader. Och det har inneburit att vi liksom över tid har justerat och förändrat. Det kan ju till och med vara så att vi förändrar kontraktsform för att branschen faktiskt säger att nej, men vi kommer inte lämna några anbud på era liksom anbud under de här förutsättningarna. Så att det har varit en lång resa, men rolig resa. Hur tänker vi när vi planerar kommande affärer? Vilka faktorer är det som ligger till grund för en affär? Jag tänker, Isabella, om vi börjar med underhåll och era baskontrakt. Mm. Hur funkar det hos er? Våra baskontrakt är ju linjestyrda. Vi behöver ju alltid ha ett baskontrakt på plats för att kunna utföra både avhjälpande och förebyggande underhåll. Och det i förlängningen innebär att samtidigt som vi har en pågående entreprenad, ett pågående baskontrakt på plats, så behöver vi samtidigt parallellt med det handla upp kommande avtalsperiod. För vi vill inte stå utan entreprenör när dagens kontrakt väl löper ut och vi inte har ett befintligt avtal. Och det som blir utmaningen för oss här är att säkerställa att både vi internt på Trafikverket som beställare men även marknaden mäktar med. För att det är krävande både i förfrågningsunderlagsfasen och anbudsfasen både för alla parter. Och med det sagt så försöker vi sprida ut våra entreprenadstarter tidsmässigt framförallt inom en och samma region så att det inte blir allt för mycket jobb på kort tid. Och sen inom underhåll, framförallt inom järnvägsbranschen, så har vi ett par stora jättar som i princip alltid är med och räknar anbud på våra förfrågningar. Och sen några nykomlingar emellanåt och där försöker vi hela tiden hålla dem så förberedda som möjligt så att de vet vad som komma skall. Så att de också får chans att avsätta resurser och göra ett bra anbudsarbete. Just framförhållning är ju jätteviktigt när vi gör våra upphandlingar. Jag tänker att det är inte bara underhållskontrakten utan det gäller ju även på stora projektinvestering. Men jag tänker, Gustav, hur ser det ut på investering? För ni handlar ju inte baskontrakt, ni handlar ju mer, det är ju objektsupphandlingar. Lite mer styckevis, ja. Ja. Jag skulle säga att vi utgår alltid från komplexiteten och tittar på vad har vi för osäkerheter och vad har vi för risker i det här projektet. Och sen kan man fundera, finns det andra drivkrafter som vi vill ta fram? Så får man titta, är det ett objekt där projekteringen kanske passar för ett fastprisuppdrag eller är det ett projekt som passar för en total entreprenad? Så får man utgå ifrån den delen och sen kan man fundera, ska man lägga till saker så som samarbetsform, hur ska den se ut? Eller ska vara gemensamma mål? Sen kan man behöva titta utifrån den affär vi gör, hur ligger den här i tid och i konkurrens med andra, kanske liknande projekt eller liknande affärer. Så
Det måste vi också ta hänsyn till. Mm. Och hur arbetar ni i ditt projekt, Alexandra? Ja, det var ju lite det jag var inne på, just med inlyssnandet. Och där har ju vi faktiskt gjort vissa justeringar nu. Där vi i vårt första stora kontrakt, som är ett ovanjordskontrakt med mycket väg, mycket konstbyggnad, stora bergvolymer och stora trafikmängder. Liksom, hur gör man för att handla upp det här på ett sätt utan att lägga över hela risken på entreprenören? Mm. Och det är att vi kommer att ha en upphandlingsprocess i steg där vi börjar med en PQ för att sen ha en stegvis. Liksom. Man bjuder in ett antal, man tittar på förfrågningsunderlaget, man kommer att jobba med riktpriset för att sen gå vidare och lämna pris för att sen gå vidare liksom till ett kontraktsskrivande. Då. Och där kommer ju vi jobba väldigt mycket med liksom hur vi lägger upp det. Här kommer det till exempel vara en totalentreprenad, men kommer ersättas enligt självkostnadsprincipen. Mm. Så det är ett sätt liksom att göra det här. Så vi kommer också ha ett bestämt entreprenörsarvode som vi också kommer att ha dialog om med de leverantörer som är vidare då efter PQ:n. Vi kommer ha liksom en tydlig gränsdragningslista under den här processen. Mm. Och sen kan jag också säga att just vad gäller bergtunnlar, där har vi fått kritik på Trafikverket att vi tidigare har jobbat med så att säga, AB-kontrakt, utförande entreprenader, men insprängda totaldelar. Och det är också någonting vi ser över nu, att vi ska inte jobba på det sättet, utan vi ska ha rena entreprenader. Och på samma sätt är att vi tittar också på ett sätt att, som är ganska nytt för Trafikverket, att jobba med något som heter GBR, då, Geological Baseline Report, där vi också kan reglera tid i appriserna. Mm. Så att vi har gjort mycket faktiskt kopplat till de dialoger vi har haft. Det låter imponerande. Vi gör mycket på Trafikverket. Mm. Och precis det vi hör nu är att vi har ju faktiskt tagit fram fler upphandlingsverktyg och lagt in i vår verktygslåda. Och då blir det faktiskt en utmaning, för då behöver vi faktiskt välja vilket verktyg vi ska använda. Är det skiftnyckel eller är det skruvmejsel som är den bästa i respektive affär? Hur går tankarna kring det? Om vi börjar med dig, Gustav. Ja, jag tycker det är bra. Det blir som en palett av olika affärer som man då kan kombinera lite grann med varandra. Men jag tror att merparten av våra affärer, den kommer ju att avgöras med lägsta pris. Men sen kan vi lägga till sådana delar som vi var inne på med mervärden. Till exempel det som vi provade, vi enbart har mervärden som en utgivande post. Men sen går det här att kombinera. Vad vill man att tyngdpunkten ska ligga? Är det på priset eller på mervärdet? Så jag tror att den går, som jag sa, den går att utveckla lite till. Så att, tror det är en bra modell. Hur går dina tankar, Isabel? Nej, men precis som Gustav var inne på, så majoriteten av våra affärer sker ju via lägsta pris. Och där har vi testat några modeller historiskt för att bygga mer på mervärde. Men vi har väl inte riktigt ännu nått i mål med en optimal lösning. För våra kontrakt är så pass breda och komplexa. Men där har vi ett arbete kvar att göra. Och framförallt kika lite internt hur man hanterat frågan vidare. Men med det sagt då, lägsta prisprincipen. Vi upplever ju en del problem i den, såklart. Dels när det spekuleras i prisbild eller när priserna pressas ner. Om vi står där då med en vinnande anbudsgivare som har räknat väldigt lågt. Framförallt i förhållande till vår interna kalkyl. Vad vi tror att jobbet ska kosta. Då vet vi att det kommer ge konsekvenser både för entreprenadens framdrift och i slutändan så får vi förmodligen ut mindre underhåll i anläggningen. Så det är ju stora risker som vi jobbar med och försöker förebygga ständigt egentligen i vardagen. Och där för vi aktiva leverantörsdialoger. Vi försöker få marknaden och oss själva att lära oss bättre om våra kontrakt. Vad är det vi handlar upp? De är så pass omfattande så det räcker inte med att läsa en gång och sen vet man att det här är det vi lämnar anbud på. Utan en lärandeprocess. Vad är det hur konstrueras kontraktet och vad handlar vi upp egentligen? Ja, det är en resa att hitta rätt leverantör till rätt pris. Men den är vi på nu. Så. Alexandra, vad känner du? Vi kommer jobba främst faktiskt med mervärden. Vi har ju liksom över tid jobbat mycket med lägsta pris. Och vi har ju ett systerprojekt till oss då i Tvärförbindelse Södertörn som heter Förbifart Stockholm. Och där var det faktiskt så, vindarna såg ut så då att vi handlade enkom faktiskt på lägsta pris. De vindarna har vänt. Så nu har vi faktiskt en möjlighet att jobba med mervärden. Men där tänker jag också att adressera faktiskt till våra leverantörer. Och det är ju att liksom lämna bra anbud och sen inte liksom som bara slentrian att överklaga, att överpröva. För att jag tror att anledningen till att man valde att bara handla på lägsta pris, det var för att man trodde från Trafikverkets sida, Vägverkets sida, att det skulle vara enklare
för att det inte blev överprövat. Det blev det ju ändå. Så. Men jag tänker att om vi tillsammans gör den här resan, det är bra. Håller med. Jag tänkte knyta an till det ni har pratat om mervärde med både Gustav och Alexandra. Hur gör vi egentligen för att ett mervärde faktiskt ska bli ett mervärde, Alexandra? Så att det tippar över, så att det inte är priset som får störst betydelse trots allt. Nej, det är ju en, det handlar ju om att på något sätt ha en klok utvärderingsmodell. Och vi kommer ju titta på liksom organisation, samarbete, hur tänker man jobba, hur följer vi upp. Vi kommer titta på risktid och kostnadsstyrning, hur jobbar man med det. Projektering, produktion, men inte minst, och det var ju någonting vi var inne på här tidigare, styrning av arbetsmiljö. Mm. Alltså det är ju så här, det får ju aldrig vara så här, utsatt för en priskonkurrens, utan där, det kommer verkligen vara mervärdestyrt. Men, och här blir det ju viktigt då också med hur vi följer upp det. Mm. Men vi kommer verkligen ha fokus på mervärden. Mm. Det ska bli spännande att följa. Ja, det är jättespännande. Och det är ett ganska stort projekt också du driver. Ja, det är ett väldigt stort projekt, ja. Precis. Du var inne lite på det här med prekvalificering. Mm. Hur kommer det sig att vi arbetar med prekvalificering? Det är inte alltid vi gör det i våra upphandlingar. Nej, det är egentligen, skulle jag säga, faktiskt en hygien- och en schyssthetsfaktor. Därför att det handlar om att vi, när vi prekvalificerar, så gör inte vi så himla djupa prekvalificeringar. Utan det är ganska på ytan, det är på bolaget som vi tittar. Jag menar att de har rätt omsättning, rätt storlek och sådär. Jag tycker det är schysst mot leverantören att faktiskt göra på det sättet. För då vet man, för det är trist om man räknar på något och så bara nej, men alltså ni räckte inte till. Mm. Men sen har vi en del till, och det är ju i den mån vi har säkerhetsklassade delar inom vissa entreprenader. Då gör man en, kan jag säga, just nu har vi inte det, men det är en förändlig värld också. Så. Men då gör man den här säkerhetsklassningen på bolaget, typ på vdn. Mm. Så det sker. Så att det är en av anledningarna just till Peking. Ja. Okej. Okay. Och det för oss vidare till nästa fråga då till dig, Gustav. För i april inför Trafikverket möjlighet att komplettera anbuden i efterhand. Kan du berätta vad det innebär för leverantörer? Ja, det är jättebra att den möjligheten har tillkommit. Ja. Vi kan ju se att vi ibland får så kallade för lite orena anbud som kommer in. Där man kanske har glömt signera en bilaga, man kan ha gjort ett summeringsfel. Eller man kan också ha glömt fylla i år för referensobjekt eller liknande. Nu har vi chansen att vi kan fråga dem, vill ni komplettera det här? För det påverkar inte det stora anbudet. Men de här felen har ju tidigare visat sig att ibland så är det ju konkurrenter som överklagar de här och överprövar upphandlingen. Och det gör ju att vi får tappa i tid, och det kostar också oss pengar. Nu kan vi ställa frågan, kan ni komplettera det här? Och jag tycker också att det är bra, för någonstans så finns det ju en person bakom den som har lämnat anbudet också. Det finns en risk att den i någon mening kan ha förlorat en stor affär för sina arbetsgivare och säkerligen har haft några sömnlösa nätter. Så jag tycker det finns många vinningar i det här, så jag tycker det är bra att det tillkommit. Och det är ett alternativ till prekvalificering. Då gör man det, rensar man det tidigt. Exakt. Och här har vi en möjlighet att göra det när vi får de här bristerna i kontrakten, så eller anbuden. Så jag tycker det är jättebra. Ja. Tack så jättemycket alla tre. Det var jätteintressant att diskutera med er. Så stort tack för att ni kom hit. Lycka till i era affärer. Ja. Tack så jättemycket. Och det för oss vidare till kostnad och prognos, som är nästa ämne. Tack. Tack. Välkomna tillbaka. Vi hälsar Patrik, Annika och Ulrika välkomna tillbaka. Kostnad och prognos. Vi har ju läst i nyheterna om att Trafikverket skärper kostnadskontrollen i investeringsprojekt för att säkra skattemedel. Och det är en del av kraftsamlingen för att effektivisera och skapa nytta för medborgare och näringslivet. Och granskningen ska även motverka yrkesfusk och även säkerställa sociala krav. Så om vi börjar med dig, Patrik, hur arbetar vi för att hålla koll på kostnaderna i projekten? Till att börja med vill jag säga att vi gör redan idag väldigt omfattande kontroller, framförallt i de stora kontrakten som av naturliga skäl har mycket transaktioner och kostnader i sig. Så att det vi pratar om flera heltidstjänster som gör ganska omfattande kontroller varje månad. Den här lilla extra granskningen som vi gör nu riktar sig framförallt mot några kontrakt där vi har sett kraftiga kostnadsökningar i prognoserna i de senare skedena. Och då känner vi att vi behöver göra lite mer omfattande kontroller vad det gäller inköpseffektivitet, produktionseffektivitet och efterlevnad av sociala krav. Och det handlar helt enkelt om att säkerställa att skattemedlen nyttjas på rätt sätt. Mm.
Skiljer det sig någonting åt, Annika, i de våra normalstora och mindre projekt? Eller följer vi upp på samma vis där? Jag skulle säga att vi följer upp på samma vis, för att det är ju samma saker som händer i ett mindre projekt som ett stort projekt. Och som jag har sagt tidigare också, vad är ett stort projekt? Jag tycker ju att Patriks projekt är megaprojekt. Ja. Och jag tycker att de som är stora är faktiskt de som är över 500 miljoner. Ja. Och ett projekt på över 500 miljoner, och även 400 miljoner ska jag säga, där måste vi också följa upp, och vi måste också granska på samma sätt, och att man är tillsammans och gör detta med i projektet och med leverantörerna, så att vi på båda sidor vet var vi står någonstans. Så att allting vi har pratat om idag tycker jag hänger ihop nu. Nu knyter vi ihop säcken lite, allt ifrån att det ska vara rätt kalkyl från start och sen ska det vara en bra etableringsfas till att vi jobbar ihop. Men också vikten av de här granskningarna vi gör nu gällande sociala krav. Och att vi gör betydligt många fler granskningar än vad vi har gjort tidigare, för att vi ska få in den biten och koll på den också. Jag vill bara lägga till också just att jag tror att vi kommer att se mer av den här typen av, och kanske framförallt att vi som myndighet samverkar med andra myndigheter, Skatteverk, Arbetsförmedling, Försäkringskassa, inte minst polisen. För vi vet att byggprojekt, och kanske i synnerhet de megaprojekten eller stora projekt, stora kontrakt, drar till sig oönskad uppmärksamhet i form av organiserad brottslighet och annat. Och då måste vi vara på alerten och säkerställa att vi också gör kontroller och ta hjälp av våra myndighetskollegor att identifiera brister helt enkelt. Nu har vi förhoppningsvis vår samlade leverantörskår här lyssnandes på oss, tror jag i alla fall. Jag hoppas det, de har inte stängt av än redan. Men hur kan våra leverantörer medverka för att hjälpa oss att få in rätt kostnader och ha kostnadskontroll? Ganska enkelt. Transparens. Man pratar väldigt ofta om olika ersättningsmodeller, kontraktsformer och så vidare. Men om man har så att säga, en transparens och i dialog med varandra, så kan man ju lösa både det ena och det andra. Det kan vara allt utifrån sund marknad till arbetsmiljö, men faktiskt också att vi värnar om skattemedlen. Jag skulle säga transparens och en god planering. Mycket där ligger där i. Och som jag sa tidigare i något inslag, så här, vi har mycket att göra. Vi behöver säkerställa att vi har den informationen och kunskapen som vi kan ta ansvar för. Men jag tycker mig se ganska tydligt att där vi når budget och till och med ibland kommer in under budget, ja, då har vi en väldigt öppen och transparent dialog. Ärlig dialog med våra leverantörer, och de visar på en produktionsplanering, inköpsplanering som vi förstår och som rimmar med de kostnader som vi ser. Sen har vi andra mindre bra exempel, men vi kan ju prata om det roliga. Eller ja, det vi fokuserar på det. Men jag tycker ju också det är viktigt det här med att man lyfter, att vi faktiskt för ut det här. Det händer alltid någonting i våra projekt. Ja. Det är så. Och det är bara att lyfta det, och lyfta det tidigt. För att det här, när det kommer väldigt sent, ja, då blir det den här diskussionsfrågan. Men lyft det tidigt, så klarar vi faktiskt av det tillsammans. Och det är ju här också om vi tittar just det, att vi följer kostnader, och vi pratade innan om goda idéer. Vi måste ju få fram de här idéerna som faktiskt gör att vi spar medel redan från start. För då har vi ju tagit ett kliv vidare i branschen, och den tycker jag är viktig också. Så att det inte bara att vi springer och egentligen följer upp kostnader, utan vi ska faktiskt vara proaktiva och starta rätt och försöka ha en lägre kostnad från början genom att vi är kloka smarta. Men det är inte bara våra investeringar som kostar väldigt mycket pengar, för det gör det faktiskt. Vi ska också förvalta den här anläggningen som vi investerar i under lång tid. Patrik, om jag börjar med dig, hur får vi in LCC in i våra projekt? Ja, men det är som allting annat, det gäller att få med det från början. Och det har ju varit, det har ju Riksrevisionen pekat på ett antal gånger, att vi är lite för optimistiska kan man väl säga i våra tidiga kostnadsbedömningar. Och det gäller allting, det gäller inte bara LCC. Men det är också väldigt ofta, eller skulle säga nästan alltid, vi sätter förutsättningarna för att få en bra teknisk lösning, en god leverans som är utifrån LCC och så vidare. Så att samtalet och förutsättningarna måste sättas tidigt i processen. Då kan vi få med LCC, då kan vi göra det kostnadseffektivt, och då kan vi skapa en sund marknad som är lönsam även för våra leverantörer och som ger mest anläggning för pengarna. Jag tänker, nu har vi pratat väldigt mycket här och nu. Men vad behöver vi göra för konkreta åtgärder på sikt för att generera effektivisering och minska kostnaderna, Erika? Mm. Ja, men jag tänker, det har ju varit mycket nu här om vad gör vi i det tidiga skedet och i planeringen. Och
vi har ett ansvar på Trafikverket givetvis i den här. Det här är ett samarbete med både våra leverantörer och oss. Men en så här konkret grej som vi jobbar nu med, det är att ta fram standardiseringar. Standardiserade broar, bullerskydd, titta på hur vi kan liksom jobba med projekteringar på ett annat sätt, så att vi på så vis kan förenkla och förbättra både i våra processer men även ut mot våra leverantörer. Och arbetet med standardiseringar, vi har ju enormt mycket, många produkter. Ja. Det är vägräcken och det är bullerskydd och det är väldigt, väldigt många olika delar. Så att vi sitter och jobbar med det, tar fram det just nu. Och jag tänker att kanske till nästa år och framöver så kommer vi se mycket mer av det. Därför att vi ser ju att vi kan verkligen reducera kostnader om vi jobbar mer standardiserat, helt klart. Tack så mycket. Hade du någon mer fråga, Andreas? Nej, jag tänkte bara säga för att jag har sett också att vi börjar få de här standardiseringarna, börjar komma och krypa på oss här. Så att det är väldigt spännande att få följa den processen, för att det kan ju i förlängningen leda till att vi får billigare projekt och gör mer på det. Vi har ju pratat genom hela eftermiddagen här om vikten av ett samtal, och jag vill slå ett slag för våra leverantörsdialoger. Det kan vara regionala marknadsdialoger, de specifika leverantörsteamen inför en upphandling och så vidare. Att se till och lyft frågorna där. Mm. Och en fråga som jag tycker är extra intressant är lite det här att jag var häromdagen i svensk byggmaterialindustri när man pratade om cirkularitet med byggmaterial. Och då visades den här triangeln med beställare, konsult och entreprenör. Mm. Och det är så att, ja men alla tre måste vara beredda på en förflyttning. Mm. Och jag hör väldigt ofta om vi pratar innovation eller ändrade arbetssätt, att man pratar oftast väldigt bara om en del i den där triangeln. Det är inte sällan oss. Nej. Och jag håller med, vi måste ändra oss på Trafikverket. Vi måste göra en förflyttning, men alla måste förflytta sig. Så mitt tips till dig som leverantör är att gå in i de här leverantörsmötena och berätta vad du tänker göra för att du ska bli innovativ, ändrad och så vidare. Och så att säga, ta din del av ansvaret. Eller kom på de regionala dagarna, så har jag sagt det också en gång till. Kom och säg. Så ni som sitter i leverantörsteam med oss på Trafikverket, ta chansen, som Patrik säger, hjälp oss att bli bättre och att hjälp er att också bli bättre. Så tack så mycket för idag. Vi har gått nästan 90 minuter och vi tänkte att vi skulle köra en liten avslutning med Daniel och Patrik. Så att, välkomna till avslutningen. Så där, Daniel och Patrik. Välkomna tillbaka. Tack. Tack igen. Ja. Vi har ju varit igenom en hel del idag. Jag tror att vi ligger lite före schemat. Jag tyckte Andreas nämnde det här. Men jag tänker att det ger oss mer tid till avslutningen. Därför att jag skulle vilja knyta an lite till det vi såg i inledningen. Vi såg klippet med leverantörens första val. Och jag tror att ni ser bilden nu med fyrklövern. Som vi kommer att arbeta vidare med. Men jag har hört begreppet attraktiva för de attraktiva här idag. Så jag tänkte fråga dig, Daniel, vad menar vi med det? Ja, och det är ju det som kanske har lite gått under radarn. Men när vi på Trafikverket har jobbat med leverantörens första val, så har vi såklart tänkt på våran positionering. Hur kan vi vara de här som entreprenörer, konsulter, alla leverantörer vi verkligen jobbar med. Men vi har ju hela tiden jobbat med också att vilken typ av marknad vill vi ha? Och i det här, vilken typ av marknad vill vi ha, så har vi ju klart funderat på vad vill vi ha för någonting? Jo, men vill vi ha leveranser? Vi vill ha schyssta förhållanden. Vi har pratat om sund konkurrens här idag. Så att när vi säger attraktiv för de attraktiva, så menar vi ju att det är ju precis för de företagen vi vill vara attraktiva. Vilket gör att om man omsätter det, så är det ju så att kan man då inte stå upp för de faktorerna, så tänker vi att då bör man jobba för att bli attraktiv för Trafikverket. Exakt så. Jag tänker, Patrik, jag vet inte om du har någon avslutande fråga sen, men avslutande fråga till Patrik. Hur kommer vi arbeta vidare nu med leverantörens första val? Ja, men det pågår ju på många ställen. Vi pratar om allt utifrån att vi testar nya typer av kontraktsformer, allians i något projekt, tills att vi tittar på dialogen med byggföretag och innovationsföretag för hur blir vi bättre tillsammans. Men jag skulle vilja säga att den viktigaste nyckeln i det här nu är att se till att det händer där ute. Det får vi ofta höra, ja, fina ord när jag och Daniel träffar. Men hur händer det där ute? Hur ser vi att det blir skillnad i kontrakten, i projekten?
Och det är nästa steg. Och jag tycker mig också höra från våra leverantörer att man börjar märka en skillnad. Mm. Får höra det mycket, mycket mer idag än för drygt eller knappt 3 år sedan när jag började. Då var det rätt mycket kritik och så vidare. Och det tycker jag visar på en förflyttning som vi har gjort. Och vi måste fortsätta med den. Därför att som vår generaldirektör sa senast som vi träffade några av leverantörerna. Det kommer att ta tid. Men vi är helt övertygade om att det är den här vägen vi måste gå. Och det är bara stenhårt jobb. Vill du tillägga något? Ja, men jag måste tillägga en sak. Ja. Därför att både Patrik och jag sitter ju i Trafikverkets ledning. Och jag måste säga att vi är ju helt dedikerade till målet attraktivt för de attraktiva och leverantörens första val. Det är ju ett av Trafikverkets absolut viktigaste strategiska mål. Så att det är inte bara idag vi pratar om det här, utan vi pratar om det här i någon variant på vartenda ledningsgruppsmöte. Vi har någonting hos på Trafikverket som vi kallar Trafikverket affärsledning. Där både Patrik och jag sitter med och många av våra kollegor som varit med här idag. Och det här är precis sådana här saker som vi jobbar med. Så att vi förstår ju, precis som Patrik säger, att det tar tid att nå ut. Men som ledning är vi helt dedikerade. Och så jobbar vi stenhårt på att få ut det här. För det här är ju inte bara ett mål för de beställande enheterna eller verksamhetsområdena, utan det är faktiskt ett mål för hela Trafikverket, precis som inne på. Absolut. Så Roberto lägger tryck på oss allihop. Även förarprov ska också leverera till leverantörens första mål. Absolut. Det är rätt häftigt faktiskt att vi har fått sånt utrymme i det. Jag tänkte på en annan sak nu. Vi har ju lite tid över, så nu kommer en oförberedd fråga. För det här med leverantörens första val, så här, det är kanske inte bara för att attrahera våra leverantörer, utan det är också kanske för att attrahera folk till vår bransch. Ja. Vad säger ni om det? Jag kan börja då. Det är jättebra att du tar upp det, Andreas. För att jag nämnde nyss schyssta förhållanden. Det ska vara roligt att jobba. Man ska känna att det är kul att gå till jobbet. Man ska känna att när jag jobbar i ett trafikverksprojekt så lär jag mig mycket. Jag utvecklas. Jag kanske början på min karriär. Jag får lära mig något nytt och så vidare. Det är också en del i hela leverantörens första val. Därför att vi vet ju att våra leverantörer har ju också medarbetare. Mm. Så att därför blir det ju en del i att vi faktiskt skapar en attraktiv bransch. Ja, men jag tycker det ligger mycket. Jag var ju med under arbetsmiljöpasset och då pratade man om den psykosociala arbetsmiljön och stress och så vidare. Mm. Och där är ju återigen en viktig del för att attrahera nya medarbetare. Att säkerställa den bästa kompetensen till att genomföra de åtgärder som vi ser i transportsystemet. Oavsett om det är underhåll eller nya projekt eller förarprov. Så att just att attrahera, attraktivt för de attraktiva gäller även medarbetare eller kompetens. Och det kan man ju prata om i Trafikverket eller på inköp eller i stora projekt, men också i hela branschen. För vi ser ju folk, många av oss, både jag och Daniel har jobbat i andra delar av branschen innan vi började på Trafikverket. Så att det är en rörelse helt enkelt. Och vi vill ju att de bästa individerna ska börja jobba i vårt kontrakt och inte på kommunen eller sådär. De ska vara hos oss. Det är jätteviktigt. Exakt. Ja, men och sen så, nu får ni hålla koll på, ni sa att det fanns mycket tid och risker att ni ställer oss upp. Att det, men jag tänker, det här har också varit en av de bärande idéerna när vi har jobbat med exempelvis vår branschsamverkan. Det var någon som hade uppe i branschsamverkan tidigare, men vi jobbar ju exempelvis med innovationsföretagen och byggföretagen. Och just de här tankarna på hur vi kan skapa en attraktivitet i branschen har ju varit en av de här frågorna som vi faktiskt jobbar med tillsammans också i branschutveckling. Så att det stannar verkligen inte bara på Trafikverket och med leverantörerna, utan vi hamnar också i branschdialogen. Kanske finns någon mentifråga om vi nu har så mycket tid över, tänker jag. Jag tänkte det är fredag. Eller ska vi bli klara före tid? Det brukar jag gilla. Idag ska vi bli klara före tid, för det är fredag, vet du. Jaha, okej. Okay. Inte för att det är bra att bli klar före tid. Nej, det är fredag. Fredagskänsla. Mm. Stort tack för ert deltagande. Vi kommer som sagt, vi har spelat in den här sändningen och kommer att publicera den på hemsidan inom kort. Och jag tänker, Andreas, innan vi säger hej då så skulle vi påminna om någonting. Ja, det var de här regionala leverantörsdagarna som jag har tjatat om här nu. Kom på dem nu. Och är det så här att ni vill se mer av oss, det kan inte undgått någon från våra dialekter, att vi har en bleking här och en skåning. Så vi kommer ju delta den 15 november i Malmö. Så att, då vill vi gärna prata affärer med. Så kom gärna dit då fysiskt, så ska vi se om vi kan ha häftiga diskussioner där. Så med det vill vi säga stort tack, va? Ja. Vi kanske ska passa på att tacka Camilla och Andreas för ett strålande jobb som moderatorer. Ska vi inte göra det? Otroligt snyggt jobbat. Vad lätt det har varit att hänga med bara. Ja. Tack så jättemycket. Det bra betyder mycket. Tack så mycket. Ja, det kommer en utvärdering också. Roger han skickade in här. Det kommer en utvärdering och där kommer också inbjudan till de här regionala leverantörsdagarna också finnas. Så att följ gärna i den så vi blir bättre till nästa år. Det är vårt mål. Så stort tack. Ja. Tack så mycket för er som har lyssnat. Tack. Hej då. Trevlig helg. Trevlig helg. Hejdå.